För det första så är jag ju intresserad av de här måsterna du har. Det kan ju vara så att vissa människor, bara för att de formulerar det som ett måste i sitt liv, ser det som någon form av, blir obstinata på automatik. Jag måste kanske göra de här sakerna, och ska göra revolt mot hela idén om att måste göra saker. Man ska börja med att ställa sig frågan, behöver jag göra det överhuvudtaget? Vill jag göra det överhuvudtaget? Och är det den typen av aktiviteter som till exempel att träna mer regelbundet eller att äta på ett visst sätt? Ja, jag ser ju, om man ser det som måsten och någonting man behöver göra som man inte gör idag, då skulle jag ju först ställa mig frågan, vill jag ens göra det här? Eller är det någon annan som vill att jag ska vilja det, så därför gör jag revolt och därför försöker jag inte ens? Om det är saker som är grundläggande, till exempel städa, om det är att ta hand om sig själv rimligt mycket, om det är att göra klart uppgifter i tid, då skulle jag säga att en stor del av ditt mindset är att du måste börja växa upp. En stor del av ditt liv, där behöver du göra saker som du inte pallar att göra, som du inte vill göra, som du inte känner för att göra, men en vuxen människa gör ändå. En stor del av ditt liv handlar om att bära ansvar för att kunna känna frihet. Frihet är ingenting du ska bygga på att du inte har ansvar, utan tvärtom. Så du behöver helt enkelt träna en självdisciplin och börja ta tag i dig själv. Och det gör man genom att misslyckas och försöka igen, misslyckas och försöka igen, och gärna ta draghjälp av människor som är bättre än dig på det. Och prestigelöst be om hjälp. Inte bara säga, du förstår inte hur svårt det är för mig, eller jag har ett problem som inte går att lösa, utan snarare söka upp människor som har löst problemen och hitta en väg framåt.